Ja, då ska jag göra lösningsförslag ifrån matematik 5000 i boken. Kursen är matte 2B. Första uppgiften jag gör är 12-12. Och då står det så här. En funktion beskrivs med ord. Y-värdet får du genom att dubbla x-värdet och lägga till 2. Ska du beskriva funktionen med A, en formel? Ja, y-värdet får du genom att dubbla x-värdet. Det måste ju då vara 2x. Dubbla x-värdet. Säg att jag är 10 år. Då är min kompis som är dubbelt så gammal. Han är ju 2 gånger 10 år så blir 20. Så det borde vara dubbla. Då är det en 2 gånger. Och lägga till 2. Lägga till, då är det ju plus 2. Så där har vi fått vår formel. Sen ska vi göra en värdetabell i B. Och värdetabell då, jag vet x och ett y där är lika med 2x plus 2. Så gör jag den så här. Och så sätter jag in ett par x-värde. 0, 1, 2 brukar jag använda mig av. Och för att få y-värdet här. En värdetabell gör vi för att få fram punkter så vi kan rita in det i en graf så att småningom ett koordinatsystem så att det blir en graf. Och det här blir ju en linje. Det är ju skrivet på y lika med kx plus m. Då sätter jag in istället för x sätter jag in en nolla i den här för att få fram y-värdet. Y är lika med 2 gånger 0 plus 2. Och det här är ju 2. Då har jag fått min första punkt 0 i x. X är alltid först och sen y blir 2. Tar jag mig nästa och då har jag x är lika med 1 här. 2 gånger 1 plus 2. Och det här är 2 gånger 1 är 2 plus 2 blir 4. Så där har jag 1, 4, x, y. X kommer först i alfabetet så därför ska det värdet stå före y. Nu använder jag x är lika med 2. 2 gånger 2 plus 2 blir ju 4 plus 2 som är 6. 2 och 6 där. Nu har du fått fram några punkter. Nu sätter du in dem. Nu ritar du en sån här ett sånt koordinatsystem. X har du där och y där och så sätter du in de här punkterna här i någonstans och så ritar en linje. Det lämnar jag till dig. Det tror jag att du klarar galant. 12 13 är nästa uppgift jag gör och då gör jag A där. Då får vi en graf där. Och så står det att grafen beskriver en funktion. Beskriv funktionen med en värdetabell. Ja, det är en värdetabell vi har gjort här uppe. Då ska vi göra en likadan. Då har vi x där och y där. Nu vet vi inte formen. Här skriver jag ut formen för jag visste den. Här vet vi inte formen än. Så då bara gör vi så. Och så tar vi då, titta på bilden. Vad har vi x? Jo, nollan där på x. Vad blir y då på linjen? Ja, den borde ju bli, det är ju neråt. Så det är ju minus 1 på y. Och sen har vi när x är 1. Vad är y då? Jo, y är ju 0 då. När x är 2 så är y 1. Och när x är 4 så är y 3. Där har du visat med en värdetabell. Vilket är y-värdet då x är lika med 3? Ja, då kollar vi på x-axeln. Alltså, jag ritar den bara lite snabbt så här. X har vi ju däråt, y där. Då går man och tittar här. Vad är x lika med 3? Ja, det kanske är där. Och sen så har vi linjen gående så här. Om det här är x3, då går vi upp till linjen. Och sen, vad är y då? Ja, då får man gå ut och kolla vad som står där. Och i detta fallet så står det att y är lika med 2. Se, vilket är y-värdet då x är lika med minus 2? Ja, då får vi gå bakåt. Minus 2, 0 har vi ju där, det är origo. Sen 1, 2, ja då hamnar vi någonstans här där det står minus 2. Får man gå ner och kolla ända till du möter linjen och sen så går man ut på y-axeln. Och vad får vi då? Ja, då får vi att y är lika med minus 3.
Mm. Och det, Bob säger att funktioner kan beskrivas, y-värdet är x-värdet minus 2. Stämmer detta? Skriver det här. Stämmer det? Att y-värdet är lika med x-värdet minus 2. Stämmer detta? Då kollar vi här. Om jag har x är lika med 0. Får jag minus 2 då på y? Nej, får jag inte, va? Jag får ju minus 2. Minus 2. När x är 0. Så det här stämmer inte. Utan, vad är det som stämmer? Jo, funktionen kan beskrivas med y är lika med x minus 1 måste det väl vara. För om du tittar på ursäkta mig, grafen. Så när x är 0, då är ju y minus 1. När x är 2, så är den 1. Alltså 2 minus 1, så blir det 1. Så det är den här, så här kan man beskriva grafen. Inte x minus 2. Så det rätta är detta. Okej, hoppas att det har hjälpt dig. Tack!